Hej allesammans! Idag hade jag tänkt att faktiskt göra en tagg till. Alltså jag blev verkligen musik. Men jag hade tänkt att göra en taggserie, jag vet inte varför. Men det verkar kul, så jag tänker göra faktiskt taggar på nästan alla sociala medier som jag har. Och idag är det faktiskt det Instagram-tagg, så... Men, glöm inte att följa mig på YouTube, för det ska verkligen bli jättekul. Och förra videon så gjorde jag Snapchat, det Snapchat-tagg. Där förklarar jag varför. Så... Kolla in den. Så nu tycker jag att vi sätter igång med frågorna. Fråga 1. Vad heter du på Instagram? Jag heter Linus Hed och det står här uppe. Ni kan gärna följa den. Det skulle bli jättekul. Fråga 2. Hur många följare har du på Instagram? Och jag har 2175. Fråga 3. Hur många följer du? Jag följer 544 stycken. Fråga 4. Hur länge har du haft Instagram? Jag har haft Instagram sedan 2012. Någonstans i juni tror jag. Och den bilden var inte snygg, alltså min första bild. Spyr. Fråga 5. Vad står i din profil? Din profil står det 14 Sweden. Snapchat Linus Hed L. Kick Linus Hed. Hashtag 23. Och så står det YouTube Linus Hed. Och så står det länk till den kanalen. Det är typ det står. Fråga 6. Hur ser din profilbild ut? Jag har bara fötter på min. Ja, så jag har bara fötter på min. Jag vet inte varför. För jag hittar ingen bra bild, liksom. Så jag har på mina fötter. Mina Converse och så mina beige, tror jag. Ja, men de där brunaktiga, typ. Ja, skit i det. Hur många inlägg har du totalt och hur många lägger du ut ungefär per dag? Jag har 18 inlägg och lägger... Alltså, jag lägger inte ut varje dag. Och jag säger, på min privata så lägger jag ut ganska mycket varje dag. Men jag ska försöka bättra mig på min där alla kan liksom kan följa mig. Fråga 8. Är likes och kommentarer viktiga för dig? Nej, alltså såklart alla vill ha likes och kommentarer. Alltså det är inte så att vi sitter och ber för likes och kommentarer liksom. Det är väl alltid kul att få en liten like och några kommentarer. Det är alltid kul. Fråga 9. Vad skulle du göra om alla dina följare blockerar dig? Jag skulle väl hamnat i en depression. Jag skojar. Men jag skulle väl blivit ledsen, chockad. Jag vet inte hur jag skulle... Alltså det skulle väl bara kännas lite konstigt. Man tar lite weird. Fråga... Jag vet inte vilken fråga vi är på. Fråga 10. Hur ofta kollar du på Instagram? Jag kollar Instagram varje dag. I princip. Eller jo, jag gör det. Det är alltså obligatoriskt. Fråga 11. Brukar du ha filter på dina bilder? Ja. Men vissa har jag inte filter på. Vissa har jag. Fråga 11. Brukar du hashtagga mycket? Nej, men på min... Eller såklart jag hashtaggar, men liksom inte så jättemycket. Fast jag hashtaggar mycket på min privata, det har jag märkt. Fråga 12. Har du många selfies? Jag har 10 av 8 har jag. Fråga 13. Använder du några andra sociala medier? Ja, jag använder Instagram, Twitter, Snapchat, Videofami, Facebook, Vine, YouTube, Ask, Now. Alltså det är en sån här, det är en blogg, jag har blogg. Det är typ det, jag kommer inte på något nu, men jag kan väl... Men i alla fall, alla mina sociala medier ligger länkade i beskrivningen här nu. Eller i bion, så där kan ni kolla. Fråga 14. Vilka taggar du? Jag taggar faktiskt Amanda Jarl, Alex Jakobsson. Alltså det är de här jag känner bara, för ingen annan kommer väl göra den. Men vi tar dem två, så ja, ni måste göra den. Ja, i alla fall, tack så mycket för att ni kollade på den här videon, så hörs vi i nästa. Och jag vill bara säga så här, jag tänkte faktiskt göra något lite different för att jag har fått över 400 följare, prenumeranter på YouTube. Och då hade jag tänkt att göra så här special. Så då kommer jag göra liksom Halloween-sminkningar. Det låter jättetjejigt, men jag vill testa. Alltså, det är ändå kul, ja. Alltså, killar kan ju också sminka. Alltså, det är liksom en maskerad-grej, så liksom alla kan ju sminka sig där. Men i alla fall, det kommer i alla fall komma upp, tror jag, för jag har beställt grejer nu. Så, ja, hoppas i alla fall att ni gillar den här videon och skriver videoförslag. Så hörs vi i nästa. Hej då! I thought that I've been hurt before.